God morgon. Idag då torsdag 05:27. Jag är väl ungefär lika pigg som jag ser ut. Men det är bara att kicka igång den här dagen, för nu är det jobb och sen är det kryssning. Att jag är sjukt taggad även fast jag är så trött just nu. Med lite kaffe på det här så ska de bli skitbra. Så, nu har jag alltså fått på mig lite smink och druckit lite kaffe. Och alltså helt ärligt, jag känner mig skitpigg nu. Jag har sovit för typ en kvart sedan bara. Men nu känns det bra det här. Det måste vara kaffet, jag tror på kaffet. Nej men alltså nu blev jag så här fett taggad igen. Nu fick jag tillbaka de känslorna och det här ska bli skitkul. Dock som jag skrev tidigare på bloggen så är jag lite nervös för att jag kommer bli för bakis imorgon, så att jag inte kommer festa dag två. Alltså det hade ju inte varit så himla kul att ligga bakis på en hytt liksom. Det är ju inte så himla nice tillsammans med tre andra brudar. Så att jag nej, jag vet inte riktigt. Min plan är att ta det lugnt ikväll. Sen får man väl se hur det går, men det är planen i alla fall. Men som sagt, nu ska jag äta lite frukost och sen ska jag springa till jobbet. Det blir säkert skitbra det här. Jag tror på det här. Okej, nu är det flickor. Ja. Se, nu. Nu är vi på väg. Vi är på väg. Och klockan är 14:15 och de öppnar för att man ska få på båten. Nu kan jag göra så här. Nej, jag vet inte så att jag lagt min telefon. Har du en liten telefon? Nej. Det hade jag hört. Hon skulle lagt upp ett schema så hade vi typ... Ja. Vi ser ju typ alla leken för dem. Ja. Jag bara ja. Vi satt i notrack istället. Men alltså jag tänkte att vi typ ska... Så mycket är klockan och här sitter de här. Nu åker vi. Taggade! Party! Ja. Snodde du grejerna? Gjorde du inte? Nej. Gjorde du inte? Hon snodde grejerna från Coop. Vem är det här på film? Okej, men vi har kommit på båten nu. Och det har varit ingen drickkontroll? Nej, ingen drickkontroll. Det här kanske vi inte ska lägga upp på YouTube, men... Det är kul att spara sen. Ja, det kan ju stå så här. Ja, i alla fall, jag jobbade ju innan och det gick bra, det var svettigt och jobbigt. Men i alla fall, nu är vi på båten, så skitsamma. Och nu ska vi sminka oss och dricka alkohol. Eller hur? Ja! Ja, ja, så nu kör vi! Du har snott kakor. Ja, jag snodde dessa. Ja, det var ju kvällens höjdpunkt. Barnmat, vi äter barnmat. Till middag. Ja, till middag. Vad ska ni göra för att överleva? Ja, och sen har vi ju spritflaskan där. Och det bästa. Kärleksmums, glutenfria. Mm. Vad säger du då, Emma? Visst är det bra? Ja, ja. Oj, är du ledsen? Ja, lite. Inte för att jag ska säga något då, men... Ja, det är det. Hur går det för dig då? Det går skitbra. Bättre eller över förväntan. Ja, vad bra. Hey ladies. Okej. Okay. Skål! Vad är du med på? Ett MTV-program. Jag trodde det var skämt. Jag bara, vadå? Men vadå, vad är det för program? Berätta mer. Jag har dejtat en kille i Gäddvard. I Gäddvard? Vänta, va? Jaha! Ja!
rörelsen så var det två tvillingar. Stäng av din, men de är väl inte svenskar? Nej. Hon ska berätta. För flera år sedan var det två tvillingar från England. Ja just det, de där blonda. Exakt, så var ni i Eurovision. Och de hade ju sånt här högt hår. She put the lipstick on her girl. Ja, vi fattar, vi fattar. Jag tyckte jättemycket om dem. Och sen så bara okej, det är inte för mig som jag växte upp. Det var. Sen, nu i somras, 2017 sommar, så hade min syster och min mamma som jag bor med, de hade varit på semester. Jag låg ensam i soffan. Och så kommer det upp en reklam, bara you wanna date a celebrity, you can date Jedward och bla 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 bla. Alla de här, och jag bara jag kan inte ansluta, de får ansluta. Varför inte? Så jag ansökte och gå på en date med Jedward. Och programmet går ut på att de här kändisarna ska åka till olika städer i olika länder, det funkar inte runt. Nu får han få ansluta. Men då tar jag bort min då. Jag tar bort men jag har ingen Spotify så. Och av alla de dejterna så ska de välja en person som de vill ta med till Paris i en vecka. Och du vann. Nej. Vänta. Så just jag ansökte för att gå på en dejt med just Jedward. De verkar av alla personer man kunde dejta så verkar de mest typ så här jordnära. Och de kom just till Stockholm. Så jag gick på en dejt med Stockholm. Va? Med Stockholm? Ja, jag var på dejt med Stockholm. Jag gick på en dejt med Jedward. Och dejten gick ut på att det var sex tjejer totalt. Och de skulle kyssa tre tjejer var medan de hade ögonbindel. Välja sin favoritkyssare. Och sen gå på dejt, jacuzzi dejt med den personen. Jag var. Jag gick på jacuzzi dejt. Det var hett. Och jag kände typ såhär, den här killen typ verkar som någon jag skulle kunna dejta. Efter programmet så frågade de när kameran var avstängd och bara do you wanna to grab some food, like hang out a bit. Och vi bara, ja för vi var på duodate med tvillingar. Så vi åkte till deras villa och skulle typ spela kub och göra en Instagram live och allt det där. Och då märkte jag att min kille, han var ingenting för mig. Alltså han typ, nej. Nej, jag kände alltså det, energin typ dog. Så, men den andra tjejen jag var på dejt med, hon fick följa med till Paris, medan jag fick nobben. Men jag kände så här, jag vill inte vara i Paris med honom i en hel vecka. Så jag var bara glad. Men programmet jag var med i då, eftersom jag hade ställt i scen, kommer sändas, nu måste tänka, 7 veckor från 2 november. Eller 7 dagar, vad blir det? Andra. Så nionde. Den 9 november. Så nästa vecka. Nästa vecka i november. Ja, det är i november. Nästa vecka i november? Nej, är det inte december då? Nästa vecka på torsdagen. Ja. Kommer jag vara med på MTV. Jag kommer att hångla med Jedward. Jag kommer vara i en rikande hot jacuzzi. Jag kommer spela kub. Och jag kommer få nobben. Don't miss it. Oj då, nu fick jag inte. Jo. Vi får sitta så här bara. Men jag gillar det här. Stadig middag. Men vi tar bort den här flaskan, den var ju ful. Men Emily, du får inte ta över hela min YouTube-kanal. Alltså de får ju undra vad det är för någon som hänger här. Emily, hashtag MLI underdräkt Arlabo. Arlabo. Hon äger Arla. Nej, men följ mig på Instagram, hörni. Hon heter Arlamo, inte Arlamo. Och jag slickade. De fyller mig i stjärten. Eller de fyller mig i stjärten. Vad är min dricka, Emma? Här. Tack. Karin, vart är min dricka? Ja, den där jag drack upp. Vill du ha en ny? Vad, drack du upp hennes? Nej, ge mig ditt glas. YouTube fans. Det kommer två typ. Nice. Jävla de två. Shouta till er två följare. Jag är en av dem. Och jag är den andra. Jag hotar det här. Alltså jag har nagel under fot. Orgasm är som en nysning. Exakt. Jag får verkligen på mig skorna och det här gör jag dagligen. Du är fin. Alltså du måste ju liksom. Ja. Jag jobbar på Lens. Ja, okej. Okay. Åh gud, vilket fult skratt. Nu kanske dina bröst blir med, det är Do it. Men alltså de där skorna, då går ut få på dem. Dag 2 och klockan är, oj, 8:36. Ja, hur mår vi idag? Ingen aning, vi är trötta.
Jag har ont i huvudet, så det var ju lagom kul. Men alltså, nu är det så här att vi väntar på frukost. Och då är det ju liksom, då känns ju livet faktiskt lite mer okej. Okej, har vi några planer för dagen, tjejer? Vi ska gå runt i Riga och äta massa mat. Ja, alltså vår plan är ju faktiskt att vi ska gå av båten när vi nu faktiskt är i Riga och ser Riga. Sen hoppa på båten igen och så åka tillbaka. Men ja, och ikväll så blir det väl fest igen då, om inte vi tanter däckar vid 7 och går och lägger oss. Men nu väntar frukost, så hörs hej. Oj, min hand är så röd. Hörs hej. Åh gud, vad äckligt. Det ser bra ut på ditt ben i alla fall. Ja, men alltså jag skrubbar ju som bara 17 med så här. Allt hamnar på handen istället. Ja, precis, med sminkportal, så allt hamnar ju på mina händer istället. Så det, ja, så kan det gå. Lite i Lettland. Och letar efter Lettlands drottninggata. Vi ska hitta Espresso House. Eller något. Men i alla fall, vi har gått av båten och är i Riga. Har vi gått av båten? Ja, vi har gått av båten. Jag tror faktiskt att vi har det. Men... Riga, kan du ha det? Ja. Men köp chips. Ta inte tomat. De här ser ganska yummy ut. Ja, det gör de. Jag har inga pengar. Nej. Okej, day 2, Halloween party nummer dos. Det känns som att man ser korset. Vad ska man göra? Vi håller på att förbereda oss. Vi har typ tagit en power nap, så nu är vi redo igen. Typ. Jag är så pass tråkig så att jag köper samma outfit som förra året. Favoritrepris! Eller hur, favoritrepris? Ja, jag ska också köra favoritrepris. Ja. Emily är med ju. Ja, just det! Det gör vi alla tre! Det var day two! Vi har bytt outfit, of course. Jag kör ju på favoritrepris, drama queen. Emma kör också på favoritrepris. Ja, vampyr. Ja, men det är favoritrepris. Favoritrepris. Och Jossan är ju nykomling i gänget. Ja. Ja. Så jävla, så himla stelt det här ser ut. Vi bara, jag fick våra drinkar utan musik. Ha det jättekul. Vi hade musik. Kan jag få en till smyr? Och kors, Dani. Kan du öppna den också? Men då kan du inte öppna med de där. Nej, god, det är lite svårt alltså. Det är lite svårt. Hur ska du klara med de där naglarna? Det kommer ligga naglar över hela kryssningen när jag är klar. Ja, men det är bra. Då tappar vi bort dig. Då vet vi. Du följer såren. Ja, vi tappade bort Emily igår typ 3-4 gånger. Ja, 4 gånger. Vi sprang runt hela båten och bara, vart är hon? Och så högre. And we want 10. Alltså, fuck you! Seriöst. Tre klunkar. Jag har fortfarande på mig den första. Har du rätt 4 klunkar då? Jo, till sen. Yes, I will say it. Drick dem! Jag har fått till Låt oss kolla vad det är. Lägre. S. Så, nu är jag hemma i Uppsala igen. Och kryssningen har ju varit toppen. Alltså det var så bra. Jag tänkte bara lite update på dag 2. För att kameran dog mitt i alltihopa där. Men i alla fall, dag 2. Och vi först så festade vi i hytten då som vanligt. Sen festade vi med pressen hela kvällen. Alltså det, ja, nej men alltså vi var med pressen. Alltså hur, ja, jag vet inte vad jag ska säga mer om det, så var det. Så det blev en hel del filmer och bilder på oss. Det ska bli kul sen och se hur mycket av det som kommer läggas upp. Vi får se, ja men det var nice. Det gjorde vi i alla fall dag 2. Sprang runt hela båten med dem, dansade, drack drinkar, ja men ni vet hela det där köret.
Och dag tre då, lördagen, alltså vi gick upp och så gick vi av båten. Så att det var liksom inte så mycket mer än det. Men som sagt, överlag, kryssningen var skitbra, vi hade skitkul. Det kommer ju helt klart bli en kryssning nummer tre. Men i alla fall, ja, men den här kryssningen får 5 av 5 danskor. Och det var skitkul. Nu har jag sagt skitkul 100 gånger, så jag säger det igen. Det var skitkul. Mer, som vanligt, mer... mer update, vad säger man? Mer bilder och update då, finns ju på bloggen som alltid. Det är bara att ta en kik där. Nu är den här vloggen slut för i år. Känns lite tråkigt, men that's life. Vi hörs!